Stora nya tjänster håller på att växa fram. Det gemensamma är att det är billigt eller kostnadsfritt och att musiken snarare spelas upp från en server istället för att laddas ner till datorn. Och skivindustrin är lyrisk. Ja, vi tycker naturligtvis att det är jättebra. Alltså alla nya lagliga alternativ för dig som konsument att konsumera musik är ju bara positivt. Och får man tro skivindustrin är det här bara början? Jag tror inte att vi någonsin kommer vara i närheten av att ha en lösning som fungerar för alla. Utan hela idén med att det kommer nya lösningar parallellt med de som faktiskt fortfarande existerar, till och med CD-skivan finns faktiskt kvar, är ju att du ska kunna bestämma själv hur du vill konsumera musik. En av de tjänster som växer snabbast är svenska Spotify. Där spelas musiken från en server. Artisterna får betalt, men lyssnare slipper betala. Hur går det ihop? Ja, vi har en tjänst som är stora delar reklamfinansierad. Och det innebär att användarna kan ju lyssna på musik och sen så betala reklam för musiken. Och hur kommer pengarna vidare till skivbolag och artister? Ja, artisterna får betalt per låt som spelas, så det är en väldigt rättvis modell. Jag tror musikbranschen har förstått att man måste se på nya modeller för att kunna tjäna pengar på musiken. Positiva tongångar från branschen alltså. Men vad säger de som faktiskt ska använda framtidens musiktjänster? Du och dina kompisar, hur brukar ni konsumera musik? Nedladdning, till viss del webbradio. Ja, det är det vanligaste sätten. Det här med att gå hem och spela skiva på serien, om det är ingenting för framtiden? Nej, däremot förekommer att vi fortfarande spelar CD-skivor, men inte köper CD-skivor. Då brukar det oftast vara scenariot att vi är på en fest och vi inte har något att lyssna på. Då kan vi använda mamma och pappas CD-skivor. Nu ska vi bege oss till Malmö där det spelas en viktig match i hockeyallsvenskan ikväll. En match som direkt sänds i TV4 Sport. Malmö möter Västerås. Ja, det stämmer och kanske poängen allra viktigast för Bobo Simonsens Malmö med tanke på den utsatta tabellplaceringen. Den 9:e plats just nu i tabellen. Vad är det för känsla inför matchen, Bobo? Ja, känslan är bra efter senaste matchen, så att kan vi bibehålla den aggressiviteten vi hade och att vi vågade spela, det var starkt av killarna. Och när man har förlorat ett par matcher så att, kan man bli lite ängslig. Men jag tycker vi tog tag i taktpinnen direkt och vågar spela. Vad blir det för spel här ute ikväll? Jag tror att det blir två lag som vill vinna först och främst. Och så det blir offensivt då. Kul med andra ord. Missa inte det. TV4 Sport. Om en liten stund drar vi igång. En vapenvila nu är orealistisk. De militära operationerna fortsätter som planerat. Det var den israeliske premiärministern Ehud Olmerts reaktion på nattens FN-resolution om ett omedelbart eldupphör. Hamas och sin sida avfärdade resolutionen som ointressant. Och inte ens den dagliga 3 timmar långa vapenvilan respekterades nu på eftermiddagen. Men nu kommer allt hårdare kritik mot Israels krigföring. En officiell FN-rapport anklagar israelisk militär för att den 5 januari evakuerat ett 100-tal civila i utkanten av Gaza stad till ett tomt bostadshus för att senare ha riktat tung eld mot huset. FN uppger 30 döda i händelsen. Ögonvittnen menar att antalet är minst det dubbla. Let me also underscore that while indiscriminate rocket attacks against civilian targets in Israel are unlawful, Israel's responsibility to fulfill its international obligations is completely independent from the compliance of Hamas with its own obligations under international law. På Gaza-remsan uppgår antalet dödade nu till minst 776, omkring hälften av de civila. 13 israeler har mist livet. Ja, kritiken mot den israeliska armén för att inte respektera krigets lagar blir allt starkare. FN har ju stoppat sina hjälpleveranser till Gaza sedan en hjälpkonvoj angripits och efterlyser nu sakliga och oberoende undersökningar av brott mot de mänskliga rättigheterna i konflikten. Det var tydligt märkta FN-fordon som besköts av en israelisk pansarvagn. En FN-chaufför och 2 andra hjälparbetare skottskadades. Att förbinda sig officerarna som är tillsatta enbart för att hålla kontakt med oss och göra den här koordineringen har fått bekräftelse från arméns sida att ja, koordineringen är gjord. Och på högsta stabsnivå har beslutet tagits, orden har uppenbarligen getts, men trupperna på marken har trots allt skjutit upprepade gånger. Och det här är ett läge som vi nu måste få slut på.
En majoritet av Gazas befolkning är idag beroende av FNs nödhjälp och ett stopp i distributionen kommer mycket snabbt att få oöverskådliga konsekvenser. Tänk på alla människor som har flytt hals över huvudet utan att kunna ta med sig några förnödenheter. De har kommit med bara kläderna på kroppen och gömmer sig någon annanstans. Tänk på det måste ju finnas tiotusentals människor som finns någonstans utan någonting. Och så hunger finns, det vet vi, siffrorna är nästan omöjliga att få fram. Sjukhusen lider ju brist på allt naturligtvis. Slutslitna läkare och många sjukhus. Alla sjukhus fungerar på generatorel. Och det är på timbasis. Och nu har det fallit på UNRWA också att leverera bränsle till de här generatorerna, vilket vi under normalare omständigheter inte gör. Men det är ju inte alltid som våra tankbilar kommer åt att leverera det här bränslet, särskilt inte nu när vi inte rör något fordon på marken överhuvudtaget. Så situationen för sjukhus kan snart bli mycket prekär. Den FN-skola som användes som skyddsrum för några dagar sedan bombades av Israel med ett 40-tal döda som följt drivs av flyktingorganet UNRWA. Det står nu helt klart att Israels påstående om att Hamas-män öppnat eld från skolan inte är sant. Och nu har vi nyligen dessutom fått bekräftat via diplomatkällor som har varit i kontakt med den israeliska armén att den här avfyrningen inte skedde inifrån skolan. Det israeliska armén har själv sagt det här åt diplomatkällor. Men hur förklarar man då att man sköt mot skolan? Det har vi inte fått någon förklaring till. Och Stefan Borg är nu med oss direkt från Jerusalem. Stefan, FN-resolutionen om en vapenvila i Gaza har ju alltså förkastats som vi har hört här. Vad ska till för att attackerna ska upphöra? Ingen av de här båda parterna vill ju framstå som en förlorare till att börja med. Israel har inte uppnått de mål som man angav när man startade den här aktionen. Man vill ju få slut på Hamas skjutande av raketer in över israeliskt territorium. Och det har regnat sådana raketer in över Israel så sent som idag. Och Hamas avbröt ju den 6 månader långa vapenvilan för att man ville försöka få till stånd en öppning av den väldigt stränga blockad som har varit mot Gaza. Där finns ju heller inga öppningar ännu. Mm. Alldeles nyss så kom besked från FN att de kommer att återuppta sina hjälpsändningar. Vad betyder det i sammanhanget? Ja, det betyder att då kan man fylla på de förråd som finns i Gaza, men kanske det svåraste är att nå ut till alla människor som finns runt om som är på flykt. Det finns inga skyddsrum för huvuddelen av de som bor i Gaza. Tusentals människor är på flykt som vi har det här inslaget och svårigheten är att få ut den här hjälpen. Och då hjälper det inte heller med de här 3 timmar långa eldupphören som nu ska hållas varje dag. Det krävs väldigt mycket resurser för att få ut det här till alla människor som är behövande. Jag undrar, vad är nästa ord i det kända talesättet? Nu är det kokta fläsket flamberat, halstrat, dresserat eller stekt? Det måste ju vara stekt, kan inte vara något annat. Kan inte vara det, och det är ett svar som ger dig 1000 kronor. Vad heter smör på engelska? Butter, bitter eller better? Av dess alternativ så är det ju B, butter. Butter lägger vi på mackan och då blir det 2000 kronor. 3000 kronors frågan. Nu undrar jag, vad av följande är ett ord för en hög bollbana? Är det stekel, planja, tegel eller lyra? Där måste det ju bli det, lyra. En lyra, ja. Det är det vi brukar prata om när det handlar om höga bollbanor och du har 3000 kronor. Det går sånt på räls. 2 frågor kvar till den här första säkerhetsnivån och nu gäller det 5000 kronor. I vilken tecknad serie förekommer bandaren Guran och hästen Hero? Lilla Fridolf, Fantomen, 91an Karlsson eller Asterix? Och här är det då Fantomen B. Gillar du Fantomen? Nej, men min syster prenumererade på Fantomen när vi var små. Alltså, ja. Och du prenumererade på?
min häst. Ja, för man fick alltid välja en ting, eller hur? Precis så. Jag är en busterkille. Så var det då. Inte Fantomen, men det här har de fixat också. Du har definitivt gjort det och du har 5000 kronor. Jag återkommer till dig alldeles strax. I vilken stad kan du strosa på La Rambla och titta på kyrkan Sagrada Familia? Nice, Florens, Bryssel eller Barcelona? Och här är det definitivt det, Barcelona. Är det till och med varit ute och rest lite grann? Ja, jag har inte varit i Barcelona. Men utav alternativen så är det Barcelona. Så vad tar du detta på? För att det ligger i Spanien och de andra städerna ligger i Spanien. Och det duger för mig. Barcelona är rätt svarat och du garanterar 10 000 kronor! Grattis! Äh, 20 000 kronor, vad säger du om det? Ja, det kör vi på. Då vill jag att du får svara på den här frågan som kommer nu. För det här är din sjätte fråga. Den ser ut som följer. Vad av följande är inte en potatissort? Astrakhan, Sava, Blå Kongo eller Binche? Där svarar jag A, Astrakhan, för det är så vitt jag vet ett äpple. Har du tänkt klart? Var det utvandrarna som gjorde Christina. Astrakhan? Kristina! Precis! Ja, och Moberg. Astrakhan är rätt svarat. Du har 20 000 kronor! Vad heter Mark Hamills rollfigur i Star Wars-filmerna? Han Solo, Luke Skywalker, Boba Fett eller Darth Vader? Han spelade Luke Skywalker, så det blir alternativ B. Du tar alltså det mesta väldigt snabbt här och svarar snabbt. Ja. Du känner dig säker på det här också? Det här känner jag säker. Av en anledning att... Star Wars-filmerna, man har sett dem. Ja. Det var min häst och Star Wars-filmerna. Ja, precis så. det var så med till längre. Så var det. Fritiden. Så ditt svar är... B. Luke Skywalker. Har du tänkt klart? Ja. Och vem var Harrison Ford i den här filmen? Han så. Men Mark Hamill var Luke Skywalker och du har 30 000 kronor! Som på räls! Som på räls! Och nu fortsätter rälsen med 50 000 kronors frågan. Den kommer här. Din åttonde fråga lyder. I vilken sport lönar det sig att göra en spik? Bowling, bordtennis, barngolf eller bull? Där blev jag lite sådär när jag såg alternativ. Det blev gupp på rälsen. Det har blivit lite gupp där på rälsen. Jag tror att jag är på publik. Du är snabb på att ta sådana beslut också till dig. Ja. Ja. Snabb på det mesta. Snabb, helt enkelt. Ja, okay. Publiken, de har redan fattat sina mentometerknappar och de får hjälpa Ulrika med frågan. Och jag vill att ni svarar nu. Ska vi se vad publiken säger, och de säger barngolf 44%, bowling 33%. Mm. Yes. Man sätter ju spik när man kör bollen i boll direkt. Barngolf, C. Har du tänkt klart? Tror du? Tror du? Det kom väldigt sent. Ja, jag vet. Nu är det markerat. Det är ju bra svarat, men om det är rätt, det får du veta om en liten stund. Ja, så är det. Frågan är vilken sport lönar det sig att göra en spik, Ulrika? Du kom fram till barngolf med publikens hjälp. Kunde du inte komma fram till dig själv? Den nionde frågan lyder. Vad kallas en skulptur av den sörjande jungfru Maria med sin döde son i famnen? Milonga, Pietà, Passacaglia eller Saraband? Det här tror det vara
Farabande är ju en dans. Milonga, vet jag inte vad det är. Passaglia, vet jag inte heller vad det är. Men Pietà vet jag har med sorgbilder i samband med Jungfru Maria och sin döda son. Frågan är, ska jag chansa? Jag fick inte ihop det där riktigt, för om du säger att du vet att du har med rätt att göra, ska jag chansa frågan? Ja, mer om jag skulle bara göra det riktigt safe och ytterligare en säkerhetslina. Nej, jag kör det. Beta. Känner du säker på det? Mm. Har du tänkt klart? Ja. Tre av de här alternativen är danser. Du visste att ett av dem var det. Och Pietà är inte en dans, utan precis det vi söker i det här sammanhanget. Och du har 75 000 kronor. Det är bra! Den tionde frågan lyder. Vem valdes till ny president för det europeiska fotbollsförbundet UEFA 2007? Sepp Blatter, Lars-Åke Lagrell, Lennart Johansson eller Michel Platini? Och det här har jag ingen som helst aning om. Fullständigt ointresserad av fotboll. Det var luckan som vi lyckades träffa här, eller? Så här ska jag ringa en vän, tror jag. Ja. Absolut. Och den här frågan. Ja, tror jag. Din vän Anders. Din vän Anders. Varför har han koll på det? Han är väldigt allmänbildad med oss. Intresserad av sport och idrott och fotboll och sådär. Så han har fått sportansvaret av dig här? Ja, inte bara det ansvaret, men det har han också. Mm. Anders. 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 Det ringer Anders. Hallå? Hallå, det var Rickard Sjöberg, Postkodmiljonären här. Hej då. Ulrika har precis ringt en vän och hamnat hos dig. Okej. Okay. Kan man tänka sig, hon behöver hjälp. Ja, ja. Och det gäller 100 000 kronor. Oj då. Ja visst, okay. Det är ett tungt ansvar. Ja. Och ni har 30 sekunder på er, ni två, från och med nu. Tja, vem valdes till ny president för det europeiska fotbollsförbundet UEFA 2007? Sepp Blatter, Lars-Åke Lagrell, Lennart Johansson eller Michel Platini? Europeiska? Ja. Det är Platini. Det är Platini. Tack! Ja. Tack! Okej. Okay. Du har ju bråttom där också. Du vill nästan bli av med dem. Tack, tack! Det får vi av. Vi är med. Vi har 15... Jag pratar med morgonen sen. Ja, vi har 15 sekunder kvar, men de sparar. Man kunde spara dem till ett annat samtal. Det hade varit jättebra. Ja. Visst. Men här litar jag på Anders. Du gör det. Så jag tar det, Michel Platini. Har du tänkt klart? Ja. Fransosen Michel Platini är rätt svarat och du står på 100 000 säkra kronor! Ja, ta lite vatten här. Så, botten upp. Hur brukar man översätta det latinska uttrycket cave canem? Sällsynt fågel? Varning för hunden, bröd och skådespel, eller fånga dagen. Mm. Faktiskt ingen aning. Det är inte fånga dagen, så mycket vet jag. Bröd och skådespel heter någonting annat, tror jag. Så då är det sällsynt fågel eller varning för hunden. Eller så har jag helt fel. Du är utbildad socionom. Ja. Hur mycket språk och sådär läser man? Latin har jag inte läst, kan jag säga. Jag har lärt mig av Asterix. Asterix. Typ en liten källa. Väldigt bra faktiskt. Bra. Men, ja. Min häst och Asterix. Det är precis. Ja.
lite sådär osäker. Men din känsla? Känsla, det är någonting där med hunden. Alltså, för mig att kanen med någonting om hunden gör. Men det kan vara helt fel. Jag kör min sista livlina. 50-50. Den vill du ha. Mm. Då är det upp till datorn att plocka bort två av de felaktiga alternativen och göra det lite lättare för Ulrika, och datorns beslut är följande. Kvar är varning för hunden och fångadagen. Och då säger jag B. Varning för hunden. Har du tänkt klart? Ja. För om jag ska säga fångadagen på latin, då säger jag... Kommer jag inte ihåg, men det heter inte så i alla fall. Då säger jag carpe diem, och varning för hunden är rätt svarat. Du har 150 000! Ja. Det var sista frågan för ikväll faktiskt för dig. Du hörde tutan där mitt i jublet. Ja. Och du får ladda om batterierna till nästa gång. Vi har fyra frågor kvar till miljonen, och då håller vi tummarna. I lördags. Idag berättar hon själv om mardrömmen som hon och hennes barn har upplevt. Jag har inte sett min familj på många år, snart 8 år. Det var overkligt. Jag trodde inte mina ögon när jag kom in i flygplatsen. Jag såg alla vänta på mig. Det var som en dröm. Ja, nu har Fadia Ayad och hennes 5 barn varit hemma i Göteborg sedan i lördags. Efter nästan 2 veckors kamp för att fly från krigets Gaza. När vi möter familjen hemma hos Fadjas mamma i Tynnered har lugnet lagt sig. Men tiden som har varit har satt djupa spår. Och en natt innan jag skulle åka, ett ställe där bredvid blev bombad. Mina barn mitt i natten, de vaknade och började skrika och vi sprang ut i korridoren. Jag sa inom mig själv, dör vi så vill vi dö tillsammans och inte, vi ska inte lämna varandra. Vi måste bara hålla ihop. Och hur mår barnen nu? Det kommer ta tid tills man får dem liksom lugna igen. Men i Göteborg, det är goda folk här. Det är folk som gillar att ha kontakt med andra. Så jag tror inte de kommer att ha några problem. Idag är det 20 Knut och dags att kasta julgranen ut. Och på Renova dit granarna ska forslas tycker man att göteborgarna i år sköter sin sopsortering efter jul bättre än någonsin. Det verkar som att göteborgarna har lärt sig hur man gör med det här. Var man ska lägga sina barrande julgran någonstans. Ja, det har blivit dags att släcka ner julljusen och ställa ut pyntet. Julgranar räknas som grovsopor och ska sorteras därefter. De som bor i lägenhet ska lämna sina granar i grovsoprummet eller på en bestämd plats där fastighetsägaren kan samla upp dem. Den som bor i villa får själv köra granen till återvinningscentralen. Och i år har vi alltså skött oss exemplariskt. Ja, vi har inte hört om några problem någonstans i år faktiskt, utan allting verkar ha flytit precis som det ska. God kväll och välkommen till Ekonominyheterna. Det nya året kan knappast ha börjat sämre. Svensk arbetsmarknad försvagas i ett rasande tempo. Idag kom ett nytt stort varsel från Volvo AB. Företaget varslar 1620 anställda om uppsägning. Bland annat inom lastbilsproduktion. De orter som berörs är Umeå, Göteborg, Skövde och Enköping. Så var det dags igen. I förmiddags fick de anställda på Volvo Lastvagnars fabrik i Umeå beskedet att ytterligare 670 anställda riskerar att få stämpla ut för gott. Med tidigare varsel inräknade är nu halva arbetsstyrkan hotad. Ja, det ska hända någonting. Eftersom vi satt i diskussion med företag att minska arbetstid och hitta andra aktiviteter. Vi sa att väntade ska kanske hända något, men inte det här. Samma tunga besked fick idag Volvo-anställda på ytterligare 3 orter. Lastvagnsfabriken i Tuve utanför Göteborg varslar 350 anställda. Och på Volvo Powertrain i Köping och Skövde riskerar sammanlagt 600 personer att bli arbetslösa. Orsaken till sparpaketen är densamma som tidigare. Bristande orderingång och dystra framtidsutsikter för fordonsbranschen. Det känns givetvis väldigt, väldigt tungt att efterfrågan på produkterna viker och att vi har en världsmarknad som fullständigt botten har gått ur, verkar det som.
Samtidigt så har vi försökt väldigt hårt sen förra varslet att hitta alternativ och försökt finna andra lösningar, men några sådana finns inte i Sverige idag. Ja, det är ju väldigt tråkigt. Det är ju väldigt dålig stämning just nu på företaget bland de anställda. Arbetsmoralen sjunker och vi får väl försöka ta det en dag i taget. Försöka hitta lösningar. Sen i höstas har mer än 4 000 personer varslats bara inom Volvo-koncernen. Och flera orter räknar nu med kraftigt ökad utflyttning som en direkt följd av neddragningarna. Det finns inga jobb i Umeå, men det finns jobb i södra Sverige och någon annanstans i Sverige. Då flyttar man dit. Man flyttar inte tillbaka hit. Hittills i år har över 5 000 personer varslats om uppsägning och drygt 200 000 svenskar är nu anmälda som arbetslösa hos Arbetsförmedlingen. En nedläggning av svenska Saab Automobil går inte att utesluta. Det beskedet kommer nu från ägaren GM och högsta ledningen för bolaget enligt ekonomisajten E24. Det innebär att alla alternativ nu ligger på förhandlingsbordet, alltifrån en försäljning till nedläggning. At the current time, we're working on a strategic review. It was announced a number of weeks ago, pretty early in the process, and so we're working through that process to determine an outcome. Is shutting down Saab a viable option? I don't know. I do know that all options are on the table. Is the reason that GM executives are talking this way that they want to pressure the Swedish government, or why are they saying these things about Saab at this point? I think there's a lot of different things that they're saying. I think you'd also hear GM executives saying a lot of positive things about the brands as well. Det största prisfallet i svensk historia, så beskrivs det kraftiga raset för inflationstakten. I december föll inflationen till 0,9%. Det betyder att svensk ekonomi gått från oroande het i oktober med en inflationstakt på hela 4% till obekvämt kall på nolltid. En full tank bensin gräver inte fullt lika djupt hål i plånboken längre. Nu får man en liter för runt 10 och det var bland annat billigare bensin men även sänkta bolånekostnader som pressade ner inflationen till rekordlåga 0,9% i december. Ja, alltså som jag gjort de senaste 2 månaderna så kan inte jag påminna mig att det gått ner så kraftigt i inflationstakten. Så sent som i somras skenade priserna med en inflation på över 4%. Men vändningen kom snabbt och nu är situationen den omvända. Deflationsspöket står på tröskeln med hot om kraftigt sjunkande prisnivåer som riskerar att skapa en ond spiral. Och på storbanken SEB tror man därför att Riksbanken kommer att kapa styrräntan till i princip noll för att få upp konsumtionen. Man måste göra allt man kan för att undanröja risken att man hamnar i ett väldigt besvärligt deflationsläge. Men nollräntescenariot är inte okontroversiellt. Det innebär trots allt att Riksbanken gör sig av med ett av sina viktigaste penningpolitiska vapen. Och det är inte alla som tror att Stefan Ingves och company vågar ta steget fullt ut. Åtminstone kan man ju inte sänka räntan ytterligare så sånt under noll. Det finns ju lite grann risker. Ska komma ändå ihåg att mycket av de här problemen har skapats på att utlåningen har varit alldeles för högt tidigare, att det kan vända för snabbt uppåt igen. Inte sällan hörs vi missunnsamma svenskar muttra om norrmännen och deras oljepengar. Men efter en gång med hösten kan man konstatera att det inte bara ger fördelar att vara ett litet land med världens fjärde största oljeexport. För det mesta av ekonomin cirklar kring olja. Och det har märkts tydligt på Oslo Börs. De 3 sista månaderna så har man haft ett samlat kursfall på 50%. Något som är det största och hurtigaste fallet man har haft på Oslo Börs någonsin. Vad kommer det sig av? Oslo Börs är väldigt sensitiv mot oljepriserna och andra råvarupriser. Som ett exempel så väckte oljesällskapet Statoil Hydro alene 1/3 av marknadsvärdet på Oslo Börs. Och oljeprisraset har gått svindlande snabbt sedan i somras. Från toppnoteringen på $145 i juli ner till dagens runt 40. Oljestinna Oslobörsen drog skoningslöst med i fallet, även under de korta perioder när andra aktiemarknader återhämtade sig. Och det betyder 1000 miljarder förlorade kronor och en tillbakagång till kursvärden från 2004. Är det mer synd om Norge nu än andra ekonomier? Nej, jag vill hellre säga att det är motsatt. Vi har fortsatt stora oljeintäkter och i tillägg så har vi väldigt bra budgetbalanser. Vi har en stor offentlig sektor, så Norge är i en väldigt bra position sammanlignat med väldigt många andra.
Bara två vinster på de sju senaste matcherna och 10 poäng upp till playoff-säkert blev droppen. Idag sparkade hårdsatsande Malmö Redhawks tränarparet Bobo Simonsen och Peter Andersson. Andersson. Det som jag sagt att jag är en krigare, jag vill inte ge upp. Men som sagt, jag accepterar deras beslut här och det är de som bestämmer och de har tagit beslut och jag får acceptera det. Med bakgrund av det resultatet vi har haft den sista tiden så känner vi oss tvingade att göra någonting, byta en åtgärder för lagets skull. Elektriken Göran Karlsson med tidigare erfarenhet från Malmö Redhawks och J20-lagets tränare Robert Olsson är nya duon som i första hand ska lyfta krisklubben över playoff-strecket. Ovensund blir direkt sänd allsvensk hockey i TV4 Sport. Vad säger ni Marika och Leif Bork om det som hänt i Malmö? Ja, vi har ju såklart diskuterat det här också. Jag bollar över frågan till Leif Bork. Vad säger du om det här tränarbytet? Är han rätt person? Jag tycker att Malmö måste göra någonting och sen känns ju ingenting säkert i Malmö. Men Göran Karlsson är absolut en kompetent tränare som har varit på A-lagsnivå tidigare som assisterande i Malmö Redhawks. Vi återkommer lite senare i TV4 Sport med allsvensk hockey alltså. Stoppa det, vi ska upp matchen mellan Israel och Sverige i Malmö i mars. Det kräver nu Vänsterpartiet och det socialdemokratiska kvinnoförbundet. S-kvinnor i Skåne vill inte ha något samarbete med Israel med tanke på vad de har för sig just nu i Palestina. När man kunde bojkotta apartheidstaten Sydafrika så tycker jag att det borde vara lika självklart att bojkotta en rasistisk ockupationsmakt som Israel. Nu när de inne på snart 3 veckor utav aggressivt angreppskrig så borde vi visa med alla till buds rimliga medel att vi accepterar inte det kriget. Det råder full strid inom Kristdemokraterna sedan den kontroversiella riksdagsledamoten Lennart Sakrelius nobbat som kandidat på partiets lista inför EU-parlamentsvalet. Bråket är så infekterat att riksdagsledamoten Lars Gustafsson nu hotar att lämna sin plats på listan om inte Sakrelius får vara med. I Kristdemokraternas provval blev Lennart Sakrelius 4, men i valberedningens förslag till valsedel inför EU-parlamentsvalet finns han inte ens med bland de 50 namnen. På fredag avgör saken i partifullmäktige och Sakrelius ger inte upp. Det finns en skyldighet gentemot de som har röstat på mig och stött mig i provvalet att stå till förfogande. Gör du det fortfarande trots att nomineringskommittén inte har med dig på listan? Jag står till förfogande, visst gör jag det. Flera kristdemokratiska partidistrikt har slagit bakut över att Lennart Sakrelius inte får vara med på listan till Europaparlamentsvalet. Och flera riksdagsledamöter är öppet kritiska och kräver att han ska få vara med. Han har fått så starkt stöd bland ombuden och det är orimligt att när man kommer på fjärde plats i provvalet att inte ens finnas med. När jag fick reda på detta så blev jag oerhört förvånad. Jag kan väl säga att min förvåning saknade ord då. Förutom Oskarsson och Vänerlöv har även riksdagsledamoten Lars Gustafsson tagit ställning för Sakrelius. Enligt TV4-nyheternas källor har Gustafsson gått så långt att han nu hotar att själv lämna sin plats på EU-valsedeln. Även ledamoten Anneli Enoksson har reagerat hårt. Ja, han är en av 190 nominerade. Vi har plats för 50. Och han är då en av 140 som inte är med. Så det är avvägningar vi har gjort. Lennart Sakrelius är kontroversiell även i sitt eget parti. Han anses vara värdekonservativ och har gjort flera uppmärksammade uttalanden. Gjorde ett uttalande förra året angående könsneutrala äktenskap där du bland annat sa att det skulle kunna öppna för kärleksförbindelse även med djur och med barn. Kan du förstå att det uppfattas som kontroversiellt? Ja, jag kan säga som så att jag har gjort fel och jag har gjort saker och ting som är bra. Jag vill inte kommentera den typen av frågor. Och det som är viktigt för mig är att jag har stått i förfogande i den sammanhanget. Ångrar du just det uttalandet? Jag ångrar att jag uttalade mig om ett långsiktigt perspektiv som var onödigt. Är det någonting du borde be om ursäkt för? Alla människor har gjort fel och ibland är man sin egen största kritiker. Nu växer kraven på att Sverige ska bojkotta Israel i protest mot kriget i Gaza. Både S-kvinnorna och Vänsterpartiet kräver idag att Davis Cup-matchen i tennis mot Israel ska stoppas. Och det är inte första gången svensk tennis hamnar i fokus för politiska protester.
Båstad 1968. Tusentals protesterar mot att Sverige ska möta apartheidstaten Rhodesia i tennis. Polisen tvingades använda batonger och vattensprutor för att hålla demonstranterna utanför tennisstadion. En av dem som var med då försöker nu stoppa en annan tennismatch. Sverige mot Israel här i Baltiska hallen i Malmö i mars. S-kvinnor i Skåne vill inte ha något samarbete med Israel med tanke på vad de har för sig just nu i Palestina. Vi vill inte ha något som helst varken idrottsligt eller kulturellt utbyte med dem. Och kravet får stöd av socialdemokratiska kvinnor i hela landet. Nu får det vara nog. Vi accepterar inte Israels agerande. Men vad hjälper det om Sverige stoppar en tennismatch? Det är en del i det hela och man kan inte resonera så att det hjälper inte vad jag gör. Om alla gör något så blir det effekt. Och även Vänsterpartiet vill se en bojkott på flera nivåer. Vi tycker att man borde ha en full kultur- och idrottsbojkott av Israel. Det är även handelsbojkott. Ja, alltså vi uppmanar ju människor att själva hoppa över att köpa de israeliska varorna. Därför att det man gör när man gör det är ju att man i dagsläget faktiskt också stöder ett angreppskrig på det palestinska folket. Men regeringen avvisar alla krav på bojkott. Jag ser inte några bojkotter som har fungerat särskilt bra. Och vi ser också att isoleringen av Gaza, isolera Hamas, har inte fungerat. Tvärtom ska vi öppna upp för mer handel, för då skapas vänskapsband. Israel fortsatte idag sitt bombardemang av Gaza. Från land, från krigsfartyg och från luften. Och i de värsta gatustriderna hittills uppges israeliska styrkor idag ha trängt in så långt som 1,5 kilometer från Gaza Citys stadskärna. Hur många dödsoffer som dagens sammandrabbningar krävt är osäkert, men antalet skadade är många. Från Gazas kliniker kommer idag hjärtskärande bilder av kvinnor och barn som, trots att Israel säger att de siktar in sig på militära mål, också blir utsatta för det dödliga våldet. Totalt beräknas omkring 930 personer ha dödats i kriget som nu pågått i 18 dagar. Och för civilbefolkningen på den palestinska Gazaremsan blir livssituationen allt svårare. أنا شردت من دار لا موفر الأكل ولا طحين ولا كهرباء ولا مية وعندي ولد مصاب عيان مريض وعندي هذا عنده انتفاخ في الكلى مولود ووضعنا تحت الصفر حتى وكان بتصل علي تعليق عندي من الطبخ احنا عند معبر كارني. Ansträngningar för att försöka få till något slags eldupphör pågår. FNs säkerhetsråd sammanträder i New York och FN-chefen Ban Ki-moon är på väg till regionen och Egypten fortsätter förhandlingarna om villkoren för en eventuell vapenvila. Men samtidigt signalerar de stridande parterna, både det terrorstämplade Hamas och Israel, att det inte finns någon omedelbar fred i sikte. Oppositionspolitiken Bothwell Pasipamire fördes bort från sitt hem i Zimbabwe för exakt en månad sedan och torterades av Mugabe-regimens styrkor. Han skulle dödas men lyckades mirakulöst fly till Sydafrika. Idag träffade han vår utsända och berättade sin historia. Thailand får idag svidande kritik av Amnesty International för hur man behandlar fångar. I kampen mot muslimska rebeller i de södra delarna av landet används metoder som eltortyr, kvävningsförsök och köldchocker av den thailändska säkerhetstjänsten. Flera tusen människor har dött de senaste åren i oroligheterna i södra Thailand där militanta muslimer för ett gerillakrig. Enligt Amnesty har minst 4 fångar nu dött av tortyren och organisationen kräver att den thailändska regeringen stoppar metoderna. Som utlovat skruvade det ryska gasbolaget Gazprom i förmiddags på gasen till Europa som skickas genom Ukraina efter att länderna igår kommit överens i gaskonflikten som pågått sedan nyår. Men lyckan i de europeiska länder där man desperat väntar på gas och värme blev kort. Ukraina stängde nämligen genast av gasen igen med hänvisning till de orimliga ryska transitvillkoren som ställts. På senare år har polisen sett en tydlig ökning av brott där förslagna tjuvar lurar sig in hos äldre eller använder klassiska trick för att ta deras pengar, till exempel vid bankomatuttag. I Stockholm har polisen satsat på en specialstyrka enbart för att försöka få stopp på den brottsvågen.
Gruvarnas effektivitet illustreras av den liga som på ungefär ett halvår arbetade sig igenom i princip hela Sverige. Och i stad efter stad genomförde det så kallade växlingstricket. Den 63-åriga kvinnan har tagit ut pengar ur bankomaten vid Vårvärdestorget i Göteborg. Hon stoppar ner dem i plånboken och när hon tar av sig glasögonen kommer en trevlig ung man fram med 5 enkronor och undrar om man kan växla dem till en 5 med henne. Han hjälper att lägga sina 5 enkronor i hennes plånbok och hon märker inte att det samtidigt försvinner 3000 kronor därifrån. Det här handlar om en av många fingerfärdiga ligor som använder klassiska trick för att kunna stjäla pengar av de som är äldre. Som att komma fram och fråga efter vägen. Jaha, då vart han ju nöjd med det då, att jag visade på kartan och så stack de iväg. Och då saknade jag min plånbok. Som jag hade i täckjackan med låst blixtlås och allting. Men den var borta. Vad var det som hade hänt? De hade stulit plånboken av mig helt enkelt. Polisen har sett en tydlig ökning av stölder i hem som inte är inbrott. Det är fräcka brottslingar som utger sig vara från hemtjänsten eller luras in på andra sätt. Sedan början av 2000-talet har såna här stölder ökat med 20%. Och bara några månader efter att Birgit blivit av med sin plånbok kom hon hem och såg att 2 kvinnor stod i köket och visade upp ett stort tyg för hennes man. Det är något trick de har. De håller upp ett tyg som någon utav den som han inte pratar med ska kunna springa under duken och iväg och gömma sig liksom på vägen ut och leta några saker som de ska kunna stjäla. Mm. De lyckas inte komma över någonting här. Nej, jag har ingenting för. Hur brukar reaktionen bli för de som drabbas? En kränkning, tror jag. En stor kränkning. Speciellt om det har skett i bostad. Just att man har släppt in folk för att man har litat på dem och vill hjälpa dem, kanske. Man litar inte på någon längre, liksom, när man har blivit utsatt för en sån här grej. Så om någon annan kommer fram och vill ha din hjälp? Ja, då får de ingen hjälp av mig. Kan skilja bara en kapsyl mellan en kul kväll och en omedelbar död. Filmarna Bo Harringer och Renzo Anröd har under 2 års tid följt några unga GHB-missbrukare i Göteborg. Och resultatet Jag vill inte leva detta liv visades idag för Göteborgs socialarbetare. Ja, de lever ett väldigt trasigt liv. De mår dåligt, de har ångest. Det leder till detta, den här drogen. Va? De kan inte behålla ett arbete. De är på randen hela tiden till döden, kan man säga. Många av dem har dött. Nej, jag på natten jag inte kunde sova. Mina vänner har gått bort. Den här drogen är alltså oerhört farlig. Ungdomarna tar en kork från en petflaska och sen mår de ganska bra på den korken. Tar du 2-3 korkar så dör du. Sen så vaknade jag upp och så såg jag bara vita lampor. Då tänkte jag, fan är det här över himlen, tänkte jag. Jag hade tagit mitt första andetag 12 på dem och 7 hade slutat andas på morgonen. Jag levde i respirator i 5 timmar innan. När de kommer in alltså och har hjärtstillestånd efter en överdos, återupplivas under natten kanske, så skickas de bara ut genom ytterdörren dagen efter. Filmen visades idag för inbjudna socialarbetare på Bergakungen. Och det diskuteras hur man på bästa sätt ska komma till rätta med GHB-problemet. Och det som slår mig är ju att varför reagerar ingen? Varför hjälper ingen Henke då och Sebbe givetvis? Det är klart att den väcker väldigt mycket känslor och den visar att vi arbetar inte på ett bra effektivt sätt. Och filmen kommer säkert att ge det resultatet att vi kommer att förbättra oss på de här områdena. Det är jag helt övertygad om. 2 hjortar är fortfarande på rymmen från Slottsskogen. Det var igår kväll det upptäcktes att någon klippt hål i stängslet. Men vem som genomfört aktionen är fortfarande oklart. Januari har på senare år varit synonymt med stormar. För exakt 2 år sedan drog stormen Per in och 2 år innan dess har det varit Gudrun som ställde till stor skada. För makarna Dahlin i Hindås har stormarna varit besvärliga, men i år har vintern varit betydligt bättre.
Julstjärnan lyser fortfarande i fönstret hemma hos Berger och Göta Dalin i Hindås. Men det är inte varje vinter den kan göra det. När vi besökte paret under stormen Per för 2 år sedan var det kolmörkt och iskallt. Ja, man minns ju alltid elände man hade. Antingen försvann ju. Inget vatten, ingen el, ingen värme. Och sen när temperaturen blev för låg, då fick vi ge oss härifrån. Hur är det nu då? Nu är det helt underbart, för det är första vintern på de 25 åren som vi har bott här. Som vi inte har sömmanbrott. Räddningen stavas jordkabel, den grävdes ner i området i somras. Och det blir allt färre som behöver stå ut med långa elavbrott. Bara Vattenfall har de senaste åren grävt ner nära 3000 km kabel i Västra Götaland. Och tur är nog det, för med den globala uppvärmningen kommer vi att få vänja oss vid stormar i januari. Vattentemperaturen ligger ju högre än vad den lägger tidigare på 90 och 80 och ännu där. Och man kan säga att är det varmare vattentemperatur så tenderar vindarna i samband med stormar att bli mer byiga. Ja, även om det inte är något direkt glädjeväder här utanför SMHs lokaler på Nya Varvet i Göteborg så är det åtminstone relativt lugnt. Annat var det just på den här platsen för 2 år sedan. Ja, det blåser alltså upp mot 30 meter i sekunden ute i Långedra. Det är faktiskt svårt att stå upp utan att hålla sig. Enligt SMHI så har vattennivån stigit med 120... Hur ser det ut framöver här nu då? När jag tittar på våra prognoskartor som vi har nu så kan jag inte säga något konkret där att vi skulle få en ny storm av typ Gudrun eller Per. Fast man vet ju inte om 3 veckor kanske. Malmö FFs storstjärna Ola Toivonen lämnar allsvenskan för holländska PSV Eindhoven. En segdragen affär som blev klar idag. Enligt uppgift får PSV Eindhoven betala nästan 49 miljoner kronor för 22-åriga Ola Toivonen, som under sina 2 säsonger i Malmö FF gjorde 16 allsvenska mål på 51 matcher. PSV ligger 4 i den holländska ligan. Med en lätt smekning såg Zlatan Ibrahimovic till att Inter avancerade till kvartsfinal i italienska cupen. Målet betydde 3-1 mot Genoa och kom i förlängningen. Efteråt firade den svenska anfallsstjärnan med en viss Maradona. Manchester Citys kapitalstarka ägare från Förenade Arabemiraten har erbjudit Milan rekordsumman 1,2 miljarder kronor för den brasilianska storstjärnan Kaká. Men brassen vill inte flytta och tacka nej till en årslön på 180 miljoner kronor. Om en halvtimme ser vi tredje delen av Rookie Vets om livet på en veterinärskola på Nya Zeeland. Därefter klockan 8 ska vi förflytta oss till Thailand. Väl där får vi lära oss mer om livet som reseledare i svenskarnas semesterparadis. Premiär för semestersvenskar om en timme. Nu TV4-nyheterna. Välkommen till TV4-nyheterna. Skakande bilder inifrån krigets Gaza. Och kriget och krisen dominerade första partiledardebatten. Han ska hjälpa varslade Volvo-arbetare till nya jobb. Personlig konkurs hotar när hon inte kan betala nya lägenheten. Och Kaká nobbar Manchester City trots rekordbud på 1,2 miljoner. Ja, terrorledaren Osama bin Laden uppmanar idag till heligt krig mot Israel. Efter snart 3 veckors krig har antalet döda passerat 1000. Sjukhusen i det palestinska området är överfulla och nya skadade. Många barn kommer in varje dag. Och jag vill varna för starka bilder i det här reportaget. Ännu en ambulans, ännu en bår, ännu ett skadat barn. Bilder vi fått vänja oss vid från Gaza där kriget nu är inne på sitt 19:e dygn. Och varje dag dör i genomsnitt 10 barn i kriget. Intisar Hamouda har just förlorat sin 2-åring. Och i sängarna bredvid ligger de som överlevde.
Lamia hade tur som kom undan med livet i behåll. Men frågan är om hon någonsin mer kommer att kunna gå. Jag köpte att hon hade en tyckande. Världen är när man köpte om mig. Världen är det att lufsata i dig. Världen är det att lufsata. För det här är världen inte lätt för mig. Israel genomförde natten till idag ett 60-tal bombanfall mot Gaza, riktat mot Hamas installationer. Det terrorstämplade Hamas fortsatte också sin raketbeskjutning. Och det är många krafter som nu tar tillfället i akt för att exploatera den vrede som växer fram i framförallt den muslimska världen. Terrornätverket Al-Qaida publicerade idag en ljudinspelning med det som påstås vara Osama bin Laden. I så fall terrorledarens första offentliga budskap sedan i maj förra året. فالواجب هو التحريض على الجهاد المتعين وتكتيب الشباب في كتائب الجهاد في سبيل الله ضد التحالف الصهيوني ووكلائه في المنطقة. Men hårt arbete läggs också ner för att få fram en vapenvila. Idag besökte FN-chefen Ban Ki-moon Egyptens president Mubarak i Kairo. Där fortsatte idag förhandlingarna med Hamas-företrädare om villkoren för ett eldupphör. Enligt uppgifter från Kairo för en liten stund sedan har Hamas nu sagt ja till Egyptens plan för eldupphör. Det innebär bland annat ett 10-dagars eldupphör direkt. Det innebär att internationella styrkor ska övervaka ett öppnande av de gränsövergångar som finns samt att Israel ska dra sig tillbaks från Gaza. Imorgon ska Israel lämna sitt svar. Kriget i Gaza påverkar naturligtvis också palestinierna på Västbanken, där stödet för den militanta Hamas-rörelsen växer. Våra utsända har besökt den PLO-kontrollerade Västbanken. Efter 19 dagars krig och nära 1000 döda palestinier i Gaza tycks en tvåstatslösning allt mer avlägsen. Alla vi talar med på Västbanken fördömer Israels övervåld samtidigt som stödet för Hamas ökar. It worries me for several reasons, because politically it's not correct for the Palestinian cause and for the state of Palestine. Socially it's not correct as a woman and the women's rights activist. Yeah, it worries me, but then I don't see if actually our authority is doing something to give another model or to do something better so that they convince the people in West Bank that Hamas is not the choice. Och affärsmannen och Gazabon Shodat Shodari, som har familjen kvar i Gaza, är djupt bekymrad över kriget, men också över den palestinska splittringen. To be in two different words, of course it affects our condition, and it's clear that one of the factors which encourage Israel to destroy Gaza, that the Palestinian people split to two different parties. Sprickan mellan Hamas och Fatah-rörelsen här på Västbanken har djupnat allt mer under krigets gång. Och frågan är hur lång tid det kommer att ta att läka såren mellan fraktionerna. It's like we lost the compass which is tells you which side you are. We lost it. Between each other we, the Palestinian, lost the compass where to go, which side to go. Till we find it, it will take us another 10, 15 years, 20 years, and then I'll be, I don't know where. Mohammed Salih Falafel och Shawarma ser ett gathörn i Ramallah. Han är en av många, inte minst män, som ser Hamas som hjältar efter motståndet i Gaza. Det är en sak som är bra för de här människorna. Vi är mycket glada. Alla är inne. Inshallah, de kommer att vara sorgiga. انا بدي احب التغيير وانا شايف انه الجماعه احسن يعني من تبعون فتح يعني وان شاء الله انه بيتغير واهل غزه انه بنتصروا يعني. De moderata krafterna är undanträngda men ger inte upp sin kamp för en förhandlingslösning. I don't think as a Palestinian that these rockets will help our cause. I don't see it. Then again I have to say I am in principle against targeting civilians wherever they are. It will not lead to the national state. We believe that negotiations based on international legitimacy is the only way to solve the conflict between Palestine and Israel and to establish the two-state solution. Och kriget i Gaza och finanskrisen dominerar också årets första partiledardebatt i riksdagen.
Det är viktigt att visa upp enad front, så den borgerliga alliansen gör numera alltid gemensamma entré till evenemang som dagens. Och de rödgröna morgonfikade ihop inför den debatt där de för första gången skulle uppträda som ett gemensamt alternativ till regeringen. Mona Sahlin slog fast debattens viktigaste fråga. Jobben, jobben, jobben. Fast ovanligt stor del av debatten handlade ändå om världspolitiken. Alla sju inledde med markeringar kring situationen i Gaza. Lars Ohly var mest kritisk. Vi har en statsminister som inte kan ta orden folkrätt, mänskliga rättigheter eller fördömande i sin mun när han pratar om situationen i Gaza. Det är häpnadsväckande svagt. Tonen var också hård när det gällde hanteringen av varsel och stigande arbetslöshet här hemma. Det finns inga mirakelkulor. Det finns det inte i Sverige, det finns det inte i Europa, det finns det inte i världen. Även de som ägnar stor kraft åt att formulera paket som riskerar rasera statsfinanserna får erkänna att det är ytterst bara i marginalen man kan påverka hur djupt en sån här lågkonjunktur går. Här lämnar man walkover när det gäller inrikespolitiken under resten av mandatperioden. Det var en regering som i princip uttryckte sin politik som regeringen UPA, regeringen utan politiskt ansvar. Sahlins alliansbröder assisterade i attackerna på regeringens politik som dömdes ut som passiv och skadlig för inte minst sjuka och arbetslösa. Det gäller tydligen att hålla hårt i bordskanten och hoppas att det går över. Ingen regering har en sedelpress ur vilket man bara kan dra ur pengar och använda på ett sätt som inte är ansvarig. De borgerliga partiledarna riktar in sin kritik på vänstersidans samarbete. Vad är det som har förändrats när det gäller Lars Ohlys syn på Kuba som gör att Mona Sahlin kan samarbeta med honom i en regering? Vänsterpartiet är ett annat parti idag än vad det var på 50- och 60-talet. Vänsterpartiet och Miljöpartiet är två partier som vi har samarbetat med över 10 års tid. Blockpolitiken kan knappast illustreras tydligare än i den här partiledardebatten. Det verkade nästan mer som en debatt mellan två partier än en mellan sju. Frågar jag om det fanns några nya besked i den här debatten, Ulf? Nej, det gjorde inte. Och det är kanske därför man ägnade halva debattiden åt kriget mellan Israel och Hamas, för att man inte har några nya besked. Och man kan ju tycka då att det är naturligtvis jätteviktigt att få stopp på dödandet i Gaza, men att svenska politiker ändå borde ägna mer energi åt jobbkrisen och problemen på hemmaplan där de kan påverka, men det kommer inga nya besked. Alla väntar ju på ett regeringsbesked när det gäller sysselsättning. Varför kommer det inget besked idag? Det har varit en gyllene chans. Ja, naturligtvis, men man vet helt enkelt inte vad man ska göra, vad nästa steg blir. Det är alltså en svensk politik idag, den styrs i arbetsgrupper. Regeringen har tillsatt 7 nya arbetsgrupper, oppositionen har 5 arbetsgrupper. Och sen så är världsläget också, och då besluten när det är Volvo och Saab, det styrs ju stor utveckling av ägarna i USA och vad som händer i USA. Och där väntar man på en ny president som ska ta över, och vad Barack Obama bestämmer kommer ju också bli väldigt avgörande. Mm. Så det är vänteläge på flera fronter. Det här var första partiledardebatten där oppositionen var enad, hur märktes det? Inte särskilt mycket, måste jag säga. Det största skillnaden var väl att man inte högg kniven i ryggen på varandra. Socialdemokraterna gjorde ett utspel om 50 000 nya utbildningsplatser i morse, men det hade varken Miljöpartiet eller Vänstern skrivit på. Så att någon riktig allians på vänsterfronten tycker jag inte vi kan se, inte ännu i alla fall. Gaskonflikten mellan Ukraina och Ryssland fortsätter. EU börjar tappa tålamodet och hotade idag med att både Ukrainas och Rysslands gasbolag kan komma att stämmas. Bulgarien, Moldavien och Slovakien, som drabbats hårt av gasstoppet, skickade idag sina premiärminister till Moskva för att diskutera med Putin. Över 100 gripna, ett 40-tal skadade, flera plundrade butiker och förstörda polisbilar. Det blev facit efter gårdagens kravaller i Lettland. Regering och oppositionspolitiker skyller nu ansvaret på varandra. Oroligheterna var en reaktion på regeringens hantering av landets ekonomiska situation. Idag utbröt kravaller även i Bulgarien. Hundratals demonstranter drabbades samman med polisen, ett politiskt massmöte urartat. Över 2000 personer hade samlats för att protestera mot regeringens oförmåga att ta itu med bland annat korruption och ekonomiska problem.
Och så konstaterar vi att lottodrömvinsten på 110 miljoner äntligen har hittat hem. En familj i Skåne fick sitt livs överraskning när de kom hem från utlandssemestern. Ja, de kom hem från semestern och sen så pang bom så bara man titta lite grann i gamla morgontidningar och så får man klart för sig att oj, det kan vara vi som har vunnit så här mycket pengar. Och sen när det visade att det var så, så blev det ju, ja, de blev helt förstummade förstås. Första reaktionen jag pratade med var att det, ja, vi vet inte hur mycket pengar det här är egentligen. Ett nytt kök, det är det enda som den nyblivna mångmiljonärsfamiljen än så länge har bestämt sig för att köpa efter att ha vunnit ofattbara 110 miljoner. Familjen befinner sig i chocktillstånd över den här vinsten och vill därför förbli anonyma. Vinsten är den tredje största i Svenska Spels historia och det var en överraskad personal som fick beskedet i mellandagarna om att just de har sålt den här lottoraden. Det är ofantligt kul att kunna glädja någon på det viset. Även om inte vi har skrivit raden eller så, så är den ena inlämnad här. Och så när jag här kommer man väl aldrig miljonen som kanske eventuellt hållit den i näven. Den vinnande raden lämnades in här på ICA Maxi i Helsingborg. Och så sent som i lördags fick man ytterligare en miljonvinnare. En butik får en drömvinst på 10 miljoner och sen bara några veckor senare får en på 3,9 på lott. Och det är helt otroligt, så det är en riktigt turbutik. Sannolikheten att du skulle vinna är väl rätt lite nu? Nej, man hoppas det beror så kulorna rullar. Och man har lyckan med sig. Nej, jag tror det dröjer lite nu. Innan det blir någon stor vinst här igen. Men du kommer fortsätta spela? Ja, det gör jag. Building is located to the north. Destroy it to provoke a response of GDI forces in this region. New bonus objective. New bonus objective. Is under attack. I'll show myself in. They won't keep up. Hit it! Preparing. Building captured. Tiberian silo.
raid. Let's go on a raid. Insufficient funds. Raider here. Over there. Ready to go. Moving. Enemy base sighted. Unit under attack. Quick! Let's go, let's go! Incoming transmission. The White House is held by a few GDI production structures. Destroy them and surrounding GDI forces to capture the White House in the name of Nod. Unit under attack. Unit lost. Heads up, Commander. The GDI response team's coming fast. They'll be using B-35s for an aerial assault, so I'd get some serious anti-air ready if I were you. Commander, reinforcements approach from the southwest. Attack bikes and missile squads should be able to take out the Ox transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. Incoming GDI transports! Your attack bikes and missile squads should be able to take out the Ops transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. Unit under attack. Keep firing! Unit promoted. Unit under attack.
reinforcement approaches from the west. Your attack bikes and missile squads should be able to take out the ox transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. And missile squad should be able to take out the ox transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. Unit under attack. Rockets ready. Ready to go. Moving. Where they at? Attack bikes and missile squads should be able to take out the ox transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. Thank you.
Our base is under attack. Who are we firing at next? Where they at? Moving. Quick, got the rockets. Commander, the last of the GDI Ox transports arrives from the south. Your attack bikes and missile squads should be able to take out the Ox transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. Where's the next raid? Unit under attack. Let's take these flying targets down! Moving! Let's go! Move now! Our base is under attack. Let's go on a raid! We have them! Get in closer! Ready to go! Hit it! Unit under attack. Our base is under attack. They got no more reinforcements coming. So put the pedal to the metal and finish off the rest of their forces. Mission failed.
Incoming transmission. An important GDI administration building is located to the north. Destroy it to provoke a response of GDI forces in this region. Let's go find this objective. Over there. New bonus objective. Hurry! I'm listening. I can see what you mean. I'll show myself in. Enemy unit sighted. Unit under attack. Building captured. If it moves, kill it! Rocket's ready. Let's get out there! If it moves, let's get out there! Rocket's right here. Rocket's ready. What do you request? If you think that is best. Unit promoted. Enemy base sighted. Do it quick! Watch this! They won't keep up. Building captured. Yeah. Bonus objective complete. You're under attack. Here. Hurry!
lost. Let's go find him. Objective complete. The White House is held by a few GDI production structures. Destroy Vin and surrounding GDI forces to capture the White House in the name of Nod. Raider here. Going. Where's the next raid? Hurry! Let's get out there! Heads up, Commander. The GDI response team's coming fast. They'll be using V-35s for an aerial assault, so I'd get some serious anti-air ready if I were you. Commander, reinforcements approach from the southwest. They won't keep up. Unit under attack. You want to see this? New bonus objective. Attack flights and missile squads should be able to take out the Ox transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. Incoming GDI transports! Units lost. Training. Unit promoted. We've got the rockets. Unit under attack. Commander, reinforcements approach from the southeast. We've got the rockets. Your attack bikes and missile squads should be able to take out the Ops transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. We've got the rockets. Let's take these flying targets down. We've got the rockets. Unit promoted. Unit under attack. Rockets right here. Units lost. Got the rockets. Set up in there. If it moves, kill it. We've got the rockets. Pretty sweet, huh? We've got the rockets ready. Reinforcement approaches from the west. We've got the rockets. I got something for them. Your attack bikes and missile squads should be able to take out the Ops transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. Who are we firing at? The rockets. Let's wait in there. Unit under attack. Unit lost. We've got the rocket. Incoming GDI transports. Rocket's ready. Set up in there. Who are we firing at next? It's clear. Rocket's right here. Set up in there. Got the rockets. Let's get out there. If it moves, kill it! Looks clear. Unit under attack. Keep an eye out. We've got the rockets. Let's wait in there.
the rocket. Unit promoted. Where they at? On the move. Commander, a reinforcement approaches from the east. Attack bikes and missile squads should be able to take out the ops transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. Under attack. Objective complete. Fire's over. Commander, a reinforcement approaches from the north. Fire's over. Fire's over. Let's get out there. Fire's over. Your attack bikes and missile squads should be able to take out the ops transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. If it moves, kill it. Fire's over. Set up in there. Fire's over. Keep an eye out. Let's wait in there. Let's get out there. Set up in there. Under attack. Ready to go. Over there. Let's go. Soldiers. Where they at? Units lost. Commander, the last of the GDI ops transports arrives from the south. Your attack bikes and missile squads should be able to take out the ops transports. Position them near where the reinforcements will be coming from. If it moves, kill it! Let's go! Watch your back! Let's take these flying targets down! Attack. Let's wait in there. Let's go! Kill them, you killed! Unit lost. Unit promoted. Let's get out there. Who are we firing at next? Looks clear.
Rocket's right here. We're moving out of here. There they are. Hurry. We fight for none. Coming up. Yeah. Establishing video uplink. According to radar, GDI shot their wad. They got no more reinforcements coming. So put the pedal to the metal and finish off the rest of their forces. Our lives for Kane. Rise up! Down with the GDI! Over there, our soldier! Lives for Kane. Our lives for Kane. This way! Our lives for Kane. Not under attack. You is lost. Our lives for Kane. Fear no enemy. Our lives for Kane. Unit under attack. Warriors of Nod. Our lives for Kane. Insufficient funds. Unit lost. Our lives for Kane. As it has been written. We will be remembered. It is Kane's will. Our lives for Kane. If it moves, kill it! Our lives for Kane! Unit promoted. Unit under attack. Unit lost. Shut up in there. Hear the words of Kane. The great plan unfolds. Our lives for Kane. Rocket's right here.
And death. The Brotherhood has spoken. It is Kane's will. Be clear of mind. His will moves with us. Our lives for Kane. Honor and death. On hold. Cancelled. Unit under attack. Cancelled. Unit lost. Cancelled. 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 Training. Fire is all up! Fire is all up! Training. Fire is all up! Insufficient funds. Find a good spot. Looks clear. The oppressors must die! What's going to read? Militia! We've got the rockets. This way! Let's get out there! Rockets right here. Who are we firing at next? We've got the rockets. Unit under attack. Unit lost. Let's go on a raid. Hold your weapons high! Wait in there. We've got the rockets. Ready to go. Unit promoted. Damn. Unit under attack. I got something for him. Take him out! We got the rocket. Stay on him. We fight for another! Let's go! Take cover!
the rockets. Pretty sweet, huh? Moving. Attack! Over there. Let's go, let's go! Militia! Unit promoted. Warriors have got the rockets. The Brotherhood has spoken. Let's go on a raid. Who are we firing at next? Raider here. Hurry! You want to see this? If it moves, kill it! Let's go on a raid! Stay clear of them. Who are we firing at next? Set up in there. Unit promoted.
go on a raid. Raider here. Going. Ready to go. Hit it. Got the rockets. Under attack. You want to see this? Let's go on a raid. I got something for him. Let's get out there. They won't keep up. Let's go on a raid. Ready to go. Let's go on a raid. Hear the words of Kane. Where they at? Ready to go. Let's go on a raid. Rockets ready. Unit promoted. Raider here. On the move. Moving. Let's go, let's go. Unit under attack. Want to see this? Now, now. Insufficient funds. They won't keep up. I got something for him. Let's go. Let's go on a raid. Let's go on a raid.
They won't keep up. We've got the rockets. On the move. Where's the next raid? Find a good spot. Rockets, this way. Let's go on a raid. Ready to go. Got the rockets. Unit under attack. Unit promoted. They won't keep up. We've got the rockets. Hey. Unit under attack. Unit promoted. No, let's go. Let's get out there. Got the rockets. Raider here. Going. Where's the next raid? Now let's go. Let's go find them. They want to see this. See this!
find him. Unit under attack. On the move. Let's go. Unit lost. Free. Our lives for Kane. Canceled. Canceled. We got the rockets. Unit under attack. Training. We got the rockets. Let's go. Got the rockets. Let's go on our way. Got the rockets. Let's go on our way. Got the rockets. Let's go on our way. Got the rockets. Insufficient funds. We've got the rockets. Let's go on a raid. It is Kane's will. Ready to go. Going. We've got the rockets. Let's go on a raid. Let's go find him. Unit in move. Got the rockets. Kill it. Over here. Let's go on a raid. I got some more of the... Hit it. Let's go on a raid. Be clear of mine. Rockets ready. A better spot. Where they at? I got something for them. Moving. Training. Unit under attack. Insufficient funds. Unit lost. Where they at? Right.
under attack. The great plan unfolds. Of Cain. Going to raise it.
Let's go find him. Find him in the spot. Warriors of Nod! Let's go on a raid! Our purpose will be revealed. I got something for him. Raider here! Let's go find him! Quick! Move it! Our lives for Kane. Unit under attack. Unit lost. Unit promoted. His will moves with us. We will be remembered! Let's go on a raid! They won't keep up. Our lives quick. Are paid! Let's go! Unit under attack. The great plan unfolds. Keep it up! Unit lost. Let's go on a raid! Yes! Canceled. On hold. Cancelled. Let's go on a raid. Our base is under attack. We've got the rockets. Let's go find them. You want to see this? Let's go on a raid. Keep an eye out. Hit them before they hit us. Repairing. Where's the next raid? Got the rockets. Our base is under attack. Let's go, let's go! Unit lost. Let's go on a raid. Unit under attack. Unit promoted. Now! Kill it!
attack. We've got the rockets. Unit promoted. Who are we firing at next? We've got the rockets. Let's wait in there. Set up in there. Keep an eye out. Let's wait in there. Who are we firing at next? Be clear of mind. We've got the rockets. We've got the rockets. Ready to go. Hurry. Over there. Hey. Unit under attack. We've got the rockets. Let's get out there. Get a good shot off. Unit lost. Unit promoted. We've got the rockets. With the air. Who are we firing at next? If it moves, kill it! We've got the rocket. Hit him before they hit us! Unit, go get him! Training. We've got the rockets. Rockets ready. Rockets this way. Get in closer! Over here. Fire! Let's go on a raid! Ready to go! Let's go, let's go! We got the rockets. Our base is under attack. Let's get out there! A better spot. Over here. Repairing. We've got the rockets. Let's go on a raid. Raider here. Going. We got the rockets. You'll want to see this. Under attack. Find a good spot. There they are! Hurry! Unit, keep an eye out. Let's go on a raid. Hit them before they hit us. Unit's lost. Wipe them out. Let's go, let's go. Damn. Quick. Let's go on now. Where they at? Let's go on a raid. Moving. They won't keep up. Let's go on a raid. Let's go on a raid.
Where they at? Over there. Let's go on a raid. On the move. Where's the next raid? Let's go. Hurry. Let's go on a raid. Insufficient funds. Raider here. Unit under attack. Unit lost. We've got the rockets. Let's go, let's go! Pretty sweet, huh? Hit and run! Our base is under attack. Where they at? Let's go on a raid. Next. We've got the rockets. Unit under attack.
Repairing. Radio gear. Now, now! Calm down. Keep firing. Get him! Unit promoted. Do it quick! Our base is under attack. If it moves, kill it! We've got the rockets. Where's the next ray? Let's go! Where they at? You want to see this? We've got the rockets. Let's go on a raid. You're under attack. Rockets right here. I got something for him. We got the rockets. Over there. Let's go find him. On the move. Unit lost. Unit under attack. Where's the next ray? Lost. Where they at? Let's go! Let's go, let's go! Training. We've got the rockets. Find a good spot. We've got the rockets. Rockets right here. Insufficient funds. There they are! Hurry! We've got the rockets. Unit under attack. We've got the rockets. Find a good spot. Rockets, this way. Rockets ready. Over here. We got the rockets. Training. Keep an eye out. Stay clear of them. Got the rockets. Let's go on a raid. I got something for him. Hit it!
got the rockets. Attack! It's going to rain. Where's the next rain? Going! On the move! We've got the rockets. Let's go on a raid! Ready to go! Hurry! Going! We've got the rockets! Let's go on a raid! Where's the next raid? On the move! Let's go! Let's go on a raid. Let's go find him. Rocket's right here. Ready to go. Let's go find him. I got something for him. Move it. Let's go on a raid. Hurry. Raider here. Quick. Let's go on a raid. Where's the next raid? Let's go on a raid! Raider here! Let's go, let's go! You're under attack. Where's the next raid? I got something for him. Let's go! Let's go find him. Move it. Let's go on a raid. Raider here. Let's go, let's go! You're under attack. Watch this! Let's go on a raid! Ready to go. Let's go on a raid. Hit it. Let's go find him. Rocket's ready. Let's go on a raid. Jagger shot off. Too much to charge. It's lost. I got some.
under attack. You want to see this? Let's go on a raid. You let's go lost. Buy them. Sufficient funds. Where they at? Our let's base is them. Under attack. Attack! Repairing. Unit under attack. This one's ready. We've got the rockets. Repairing. Where's the next raid? Our base is under attack. Let's go! Unit lost. Unit under attack. We've got the rockets. Find a good spot. Go get them! This bike's ready, yeah? Our base is under attack. Get rid of him! Is under attack. I like this! Unit lost. This fight's ready. We've got the rockets. We're wasting time! Don't let them get away! Rockets right here. Get a good shot off! Repair. Our base is under attack. All right! Under attack. Yeah! We've got the rockets. Find a good spot. Get in closer! This bike's ready. Our base is under attack. Get him and run! We've got the rockets! Blow him open! Kill them all! Die! What are we firing at next? Keep moving! You have under attack. Unit lost. No one's gonna save you now! Yeah! Our base is under attack. You got it, friends. Yeah! Run him down! Our base is under attack. I like this! Attack him! Unit promoted. We've got the rockets. Let's go for a hunt! Let's go! Right! Freddy! This bike's ready. Wasting time! Run him down!
for? This one's mine! This bike's ready. Unit under attack. We're wasting time! Don't let him get away! This bike's ready. Find a good spot. Go get him! Rocket's right here. There they are! Hurry! Yeah, I'm ready. Go, go! This bike's ready. Run him down! Get rid of him! Under attack. Unit lost. Rockets ready. This bike's ready. Go down! We have them! Under attack. If it moves, kill it! Hit him before they hit us! Go get him! Rockets ready. There they are! Hurry! Hit him before they hit us! This bike's ready. Yeah! I got him. Find a good spot. Keep low. Oh no! Alright! This bike's ready. Unit attack him! This is an important target, Commander.
Andrews is the only airbase GDI has left in the region. If we take it out, we castrate their ability to retaliate. I just love that word, castrate. Anyway, sneak up on the airbase, use your shadows, take them by surprise. By the time they know what hit them, we'll be in DC.